Vad gör man då? Tjena, Jonas Kylskåpen. Hur är Kylskåpen? Ja, hur är? Har vi haft nypremiär eller har vi haft premiär idag i ECG? Omstart. Har vi haft en omstart? Ja, av nygamla serier. Ja, nygammalt är alltid bäst. Ja. Källarligan. Och Superligan. Ja, vilken serie ska vi börja idag? Vi kan väl börja från match 1. Match 1, källaren. Källaren. Ja, det var Jordals mot... Fredros. Ja, vad tycker analysen? Jämnt lagen emellan. Fredros drog längsta strået på övertid. Ja, det var väldigt jämnt. Chanser gavs, två bra målvakter och så vidare och så vidare. Ja. Ja, vad heter det? Fortsätter i källaren, va? Yes. Klockan? 9.50. 9.50 är det, ja. De gröna BK Blåbär. Ja, återigen en mycket bra och spännande och jämn match. Ja, tycker jag. Ja. De gröna drog väl ifrån där i början. De drog igång. Drog igång. Sen tror jag de slappnade av lite. Ja, BK Blåbär kvitterar med 15-talet sekunder kvar. Ja. De tar till övertid. Mm. Spel 4-4 som vanligt. Sadden 5 rullande. Ja, 36 cirka tog det så avgjorde Blåbär. Ja, jämnt och spännande ska det vara. Det ska det. Ska vi köra klart källaren eller ska vi köra? Ja, vi har en till källaren där. Sockerrollen, gröna faran. Ja, säger vi där då? Sockerrollen vann. Ja. Men det fanns chanser åt bägge hållen. Ja, det var jämnt stundtal, ja. Så fick man där några måls övertag och då... Ja, gröna faran kom inte till sin rätt, tror jag. Nej, jag vet inte. De har en liten lurig trend. Ja. Ja, så är det. Ska vi köra klart källaromgången? Orkar vi? Ja, det kan vi göra. Hoppar vi till match nummer 8. Ja, vi gör det. Vi hoppar till 8:e matchen för dagen. Cobra Kai, fem höga klubbor. Ja, väldigt... rock'n'roll innebandy, alla källarstyle var det. Det var det verkligen. Vilka var det som tog ledningen? Fem höga klubbor. Ja. Och Kaik kvittera. Vilka tog återigen ledningen, va? Fem höga klubbor. Sen tog Kaik kvittering. Ja. Sen var det jämnt. Ja, två tidiga mål i andra för Cobra Kaik. Så. Ja. En chanser till reducering, kvittering fanns. Det fanns det verkligen. Ja. Ja, det är också en välspelad match där. Cobra Kaik är nytt matchställ. Ja. Kan det vara det som avgjorde? Det måste vara. Snyggt matchställ också. Ja. Loggan var riktigt snygg. Ja, den finns ju på Facebook-sidan. Ja, vi drar igång med Superligan då. Ja, Swedell Monster Energy. Ja, bägge lagen var 8 man. Ja. Swedell tog ledningen. Det gjorde de. 3 gånger om. Ja. Ja, 1-0, 1-1. 2-1, 2-2. Nej, sen tror jag de kvitterar er, 3-3. Ja, vi är osäkra, ja. Men jag kände att vi hade lite uppförsbacke till sista minuterna där. Det ordnade upp sig. Ja, det ordnade upp sig. Det blev en monsterseger mot Swedell. Men som sagt, vi fortsätter i Superligan. Yes, TT Geo Canucks. Ja, snabb TT-ledning. Ja, det var 1-0 direkt nästan. Ja. Tycker att TT hade kontroll på spelet, men... Geo. Vilka var det som vände på steken? Geo. Ja, brände in en 4 raka mål och så helt plötsligt var det 1-3 eller om det var 1-4. Och då blev det lite uppförsbacka. Och chanser fanns ju för TT också, men det var inte riktigt... Nej, det var inte deras match. Det var liksom den sista touchen som saknades bara. Bästa laget i Värmland visar varför de var bäst faktiskt. Yes. Sen hade vi återigen en toppmatch. Vinnarna i Sweden Floorball Cup-kvalet i Kiel, Glenne, mot regerande mästarna, AP99. Ja, men precis. En brutalt rolig match tyckte jag. Ja. Och spännande. Och jämn. Ja. Där AP drog längsta strået. Ja. Bengt i mål var bra, alltså, ja, det var väl Rickard i grannemål också, men det var några givna mål som avvägdes. Ja. Som sagt, grattis AP99, ni visar varför ni är regerande mästare. Va? Ja. Och sen? TT mot Heroes. Ja. Där var det väl ord och inga visare. Ja. Ja, det TT blev varma i kläderna. Ja, de fick ju en match vila här från sin tidigare match. Här och, ja, Heroes hängde faktiskt inte... riktigt med alls där. Nej, jag är beredd att hålla med. Ja, bra. Vi går vidare. Sista matchen för dagen, Lokomotiv Västerhamtervik mot Heroes. Ja, Heroes andra match. Ja. Och Lokomotivs första. Ja, rivstart från Heroes. Ja, det var nog en riktig drag racing start 0-4, men vad hände sen? Sen kom vi in i det. Lokomotivet växlade spår och gick på avslut. Ja. Ja, 1-4, 2-4, 3-4, 4 lika. Och chanser fanns.
Och sen, ja. Det blev sadden. Det blev sadden, 5-5. Ja, det är ute på 5 lika. Det slutade oavgjort, ja. Spel 4-4. Fick en liten utvisning på slutet här, så det var en väldigt bra box av Luke, måste jag säga, i spel 4-3. Ja, 5-4 också hade vi en... Ja, just det, innan jag i första. Spelade, ja, vi också bra. Ja. Ja, hur är tipset då? Har vi lite koll på hur många som tippar? Eller är det en... 20 personer med oss crewmedlemmar inräknat. Ja, det är bra. Är det någon som har dragit ett långt strå? Ja, ingen som har alla rätt i alla fall, för alla rök på första matchen. Ja, det var ett svårt kryss att hitta faktiskt. Ja, som det sagt, var... Det var en bra match. Så här på rak arm kan jag säga att Nykan, Rickard... Oj, oj. Nykan Borg som för övrigt kommer till Kiel på Sweden Floorball Cup här. Hon, ja, gick ju vidare från Örebro. Mm. Så att det blir kul, Nykan. Mm. Ja, vi uppdaterar hemsidan, kielskorpen.se. Och så sätter vi in matcherna för kommande Superliga och Källaren. Yes. Och som sagt, nästa omgång blir vart då? Här i ECG Arena. Yes. Vi rundar av genom att säga... På återseende.